damer, sen har vi lagfinal damer och mixed finalen. Ja, snabbt då Sara, du klämde in första poängen efter 4 sekunder. Ja, mycket kvitterat. Sara går fram här som ett tåg i sin första SM-final. 6-2 nu. Valeria får inte med alla domarna. Får någon ströblå flaggmarkering då och då, men inte så att det går varvet runt. Istället så fyller Sara på med mer. Leder nu med 8-2. Där delas en poäng ut till Akka, den röda kombatanten. Och där får hon 10-2. 8 poängs övervikt. Och matchen är slut. Svensk mästarinna Sara Raftsjö, Västerås.